Jag ska bestämma och tolka det x-värde som svarar mot att f av x är lika med 161. Så jag går och tittar på vilken längd här då som är 161, och det är ju den här. Och så går jag upp och tittar vid vilken ålder, och det är ju där, det är 14. Så vad är det här då? Så svar. Vi skriver x då, x-värdet är 14. Och det här svarar mot... Vid vilken ålder som Kajsa är 161 centimeter lång. Och det är ju vid 14 års ålder.